Så, nu hade jag tänkt att visa en annan grej som jag hade, som jag har satt ihop här. Och det är precis nyligen jag har satt ihop det här skåpet. Så att säga, det här heter Liatorp och det kommer från IKEA. Man kan välja att inte ha glasdörrar. Utan då blir det ju liksom mest ett, vad ska man säga, en hylla kan man säga. Men eftersom vi har beställt dörrar till det här skåpet, vilket är frivilligt, så ja, blir det ju ett skåp mer. Ni ser här förresten att längst ner så är det ju liksom inga glas så att säga. Så man kan inte se vad som är under där. Och där kan man ju sätta kanske fula grejer vi har, till exempel fula grutor, fula glas och så vidare. Så ja, det var ganska lätt att sätta ihop. Men jag måste tillägga att det var mycket delar. Jag har aldrig satt ihop ett skåp som innehåller så mycket delar som det här skåpet. Så det här var liksom, det här ska ni köpa om ni har mycket tid. Ni ska inte liksom köpa det här skåpet och sen så liksom så tror ni att det tar kanske en halvtimme eller någonting. För det tar det inte, det här tar mer tid att sätta ihop ett sånt här skåp. Ja, det ser väldigt gammaldags ut som ni ser. Så, jag ska bara stänga. Sådär. Jag har satt ihop det här skåpet själv. Jag vet inte hur lång tid det tog, men det tog inte en halvtimme i alla fall. Jag tänkte när jag såg de här påsarna med massa skruvar och sånt som tillhör skåpet, så tänkte jag, oj, vad har jag gett mig in på? Men det är bra faktiskt. Nu står det ju faktiskt här. Ja, jag ville bara visa. Så, men jag tycker ni ska kan köpa ett sånt här skåp. Till och med jag som ensam person klarar av att sätta ihop skåpet. Det står att man ska vara två stycken, men om man är lite envis så klarar man det själv. Ja.